igen. Vad kul att ni fortfarande är med. Nu ska vi se om jag kan ta mig in i steg 3 med Farah. Det vill säga, kommer hon vilja bli medlem? Ja, det återstår att se. Hej! Hej! Är du tillbaks? Ja, tiden går fort. Ja, verkligen. Läget? Har du köpt den här? Ja, jag hade med mig lite. Jag tänkte, det är alltid bara tårtor och så. Det är lite trevligt med lite frukt också. Det är trevligt. Läget? Jo, det är bra med dig. Jo, det är fint. Jag tänkte höra lite, hann du kolla igenom den där broschyren du fick ifrån mig? Ja, eller den ligger där, men ja, jag har faktiskt läst den. Ja. Men jag vet inte, jag kände kanske inte att, eller att jag riktigt kände att det var något för mig. Nej, jag förstår. För jag tänkte lite på det här samtalet vi hade om just din anställning. Mm-hmm. För det finns ju vissa regler som bestämmer när man har rätt till en fast anställning. Eftersom att jag vet att du hade lite tankar på det där man flyttar hemifrån och så. Mm. Och det är ju sånt vi, om du var medlem, skulle kunna hjälpa dig att se över. Okej, så om jag är medlem, då kan ni göra så att jag får en fast anställning? Jag kan inte ge dig en fast anställning, men jag kan hjälpa till och se till att du i alla fall har koll på dina dagar. Okej, men har inte min chef koll på mina dagar? Ja, det är inte säkert. Alltså, jag brukar alltid säga att det är bra om man har koll själv också. Okej. Ja, det är fortfarande lite oklart. Ja, kanske. Alltså förlåt, jag vill inte verka dum, men jag fattar inte riktigt. Nej, men eller det känns inte som att... Ja, eller jag fattar inte varför jag ska vara medlem. Nej, men och jag förstår dig, och det är inte det lättaste. Här kommer jag, det är första gången du ens hört talas om facket. Men jag tänker så här att vi har någonting som heter medlemsutbildning. Mm. Då får man gå, även om man inte är medlem, så har man rätt att gå den utbildningen och få veta mer om vad kommunalens är för någonting. Okej. Okay. Vore det intressant för dig att få gå? Ursäkta, nu måste jag bara hoppa in här. Nu verkar hon ju mycket mer nyfiken och vill veta mer. Så då tänker jag lite så här, hur gör ni när ni erbjuder medlemsutbildningar? Okej, jag ska inte störa längre. Nu kör vi filmen igen. Ja, fast då, eller då kan jag inte jobba. Nej, men det är faktiskt så här att vi betalar den dagen för dig. Så du tar tjänstledigt av din arbetsgivare och sen får du lön ifrån oss kan man säga. Aha. Ja. Och du får också lunch och den brukar vara jättegod. Ja, okay. Sen får du också träffa folk från samma bransch, olika branscher och sådär. Och där har de verkligen tid att förklara för dig vad ett medlemskap i Kommunal skulle betyda. Okay. Det är lite svårt ibland, så här, du är i jobbet och sen kommer jag här och bara vill prata lite. Så att jag tänker att det vore jättebra om jag kunde få skicka dig på en sån. Ja, okej. Okay. Känns det okej? Okay? Ja, jag har inget förlorat i alla fall. Nej. Nej, men exakt. Men då anmäler jag in dig till medlemsutbildningen. Ja, jag har väl inget förlorat. Nej, men det har man inte. Jag har några datum med mig redan nu om du skulle vilja titta på dem. Yes. Ja? Så, vad är viktigt att tänka på nu när ni ska ut på arbetsplatsbesök och erbjuda medlemsutbildningar? Ha klara datum med er så personer kan skriva upp sig om de har intresse för medlemsutbildningarna. Prata om medlemsutbildningarna, de lär sig saker, de får troligtvis erfarenhetsutbyte och det är jäkligt roligt. Och framförallt, det är nog god mat också. Nästa gång jag träffar Farah får vi se hur hon känner efter medlemsutbildningen. Blev hon medlem tror? Ja, det kändes kul. Det var kul att vara tillbaka igen och träffa den tjejen jag hade pratat med tidigare också. Att hon faktiskt valde att gå medlemsutbildning, det tror jag kan bli riktigt bra för henne. Och då får hon ju också mer inblick i så här, vad är Kommunal och varför ska jag vara medlem? För det är så svårt att få in det på de här korta arbetsplatsbesöken, men det kändes nog bra.